Vi diskuterade om vi skulle ha en odling i jord eftersom det är så att säga kravet för att man ska leva upp till ekologisk certifiering inom EU. Och jag tror att många känner att det känns naturligt att odla i jord. Men ur ett odlarperspektiv så är jord ganska svårt att odla i, för då styr man inte själv över hur mycket näringsämnen som växterna får tillgång till. Och det är också så att den jorden som man odlar i mest ekologiskt, det är ju den som finns på åkern och där man kan sätta växterna direkt i den befintliga jorden. Så fort du ska börja transportera in jorden i växthuset, då kan man ju börja ifrågasätta om det är så ekologiskt. Vi ska både bryta torv och vi ska transportera jord och vi ska lyfta runt jord. Och inte minst ska vi sälja jord till människor som sedan tar hem den och slänger jorden i soporna. Och ur det perspektivet så känns det ju inte längre så ekologiskt med jord. Utan då börjar vi undersöka andra alternativ helt enkelt. Vi började väl med att tänka att man skulle kunna ha en helt och hållet hydroponisk lösning, alltså en lösning där man odlar enbart i näringslösningen, där rötterna på plantan hänger fritt i näringslösningen. Men vi insåg också då att då är bufferten mindre för odlaren om systemet skulle fallera på ett eller annat sätt. Så finns det inga fibrer som det finns i jord som håller vätska. Och vad skulle vi kunna ersätta den här bufferten med om vi nu inte ska ha torvbaserad jord till exempel, utan då skulle vi kunna ha pimpsten som redan idag används i vissa odlingar. Det är ett poröst, lite stenaktigt material som håller näringsämnen bra och som håller vatten bra och som faktiskt också fungerar som någon slags buffert för bakterier som kan hjälpa oss att hålla en god hälsa i den här odlingen. Så på många sätt är det ett bra medium och vi kan återvinna det. Så när vi har skördat så kan vi ånga eller sterilisera den här odlingsmediet, pimpstenen, och sen så kan vi återanvända det upp till 6-7 år kanske innan man måste byta ut eller luckra upp det i alla fall, för det blir väldigt kompakt med rötterna kvar där i.